Jag måste lära mig skriva ett manus innan jag gör det här. Tjena alla glada och välkomna tillbaka till en ny video med mig General Goldfish, och idag ska vi prata om den här. Det här är en 3D-skrivare. Jag har haft den nu i ett år och jag fick den av min fru i julklapp förra året, alltså typ 2017. Ja, ni hajar. Hur som helst, som ni har sett på min Instagram säkert, så kommer den upp typ här kanske? Här. Någonstans. Skitsamma, någonstans här. Så skriver jag ut lite prylar på min 3D, skriver lite då. Ibland är det vettiga saker, ibland är det mindre vettiga saker. Men jag tänkte ta och prata lite om den här idag. Vad skriver jag ut med denna 3D-skrivare? Det här till exempel som jag skrivit ut nu innan, idag. Det är ett löfte till, om ni såg min förra video så såg ni att jag hade en bild på den här. Jag filmade ju den här. Det här är Rellen från IKEA och det är en magnetladdare till min telefon som ligger och så. Den här ska sitta i den där, det är ett annat problem. Hur som helst, vad jag då brukar skriva ut med min tidskrivare, det är allt med himmel och jord. Det är spindlar, jag skriver ut såna här ibland. Det här är en helt onödig grej, men det här är en testkub. Den ska vara 2 cm gånger 2 gånger 2. Och så är det då X, Y och Z. Och så skriver man ut en ganska hög upplösning för att få en bra kvalitet och så att den blir så nära som möjligt, så att säga. Jag tycker att den här, det är en bra grej. Ifall du har typ tagit ut, ja, den här slidas ut och in så här. Det här är en printbädd och det här är en vagga. När man tar ur den här titt som tätt så har vaggan en tendens att kanske typ byta nivå. Då måste man då dra på de här små gråa rum så att den är i nivå igen. Och när man har gjort det och kalibrerat tidskrivaren, då skriver man ut en sån här kub. Så att se att den fäster ordentligt och allt sånt där. Och jag har märkt på den här att det alltså sitter den här lite hårt.
den sitter jättehårt. För att på den här printen så sitter det en glasskiva här. En glasskiva här under så att den är helt plan. Och på den här glasskiva så sitter det en blå klisterlapp som gör att den varma plasten ska få någonting att fästa på. So far so good. Men i detta kit så får man även med en liten limstift. Så nu är det så här klipp och klistra lim som jag hade i skolan allihopa. Som man limmar papper med. Sånt. Tar man och drar ut ett lätt lager på. Och denna sagda. Och det gör då att plasten fäster oerhört bra. Och men andra saker som jag skriver upp ibland. Det är såna här till exempel. Jag lottade ut en sån här för ett tag sedan. Det är en väggfäste eller en bordfäste eller någonting. Skruva fast den på whatever. Och så sätter du hörlurarna här på. Just. Så en sån har jag under mitt skrivbord för mina hörlurar för att det inte ska ligga på skrivbordet och bara drälla. Så att den här har jag skrivit ut. Alla mina grejer som jag skrivit ut finns oftast ritningar på Thingiverse. Länk, beskrivning här. Ja. Eller så skriver jag ut såna här. En håller till mina USB-minnen och mina SD-kort till mina kameror. Kanske inte världens vettigaste april, men den underlättar för mig. Med olika USB-minnen i olika storlekar med olika program på och olika USB-minnen har olika funktioner till exempel. Sen har jag skrivit ut en sån här till exempel. Den här skriver jag till jättehög kvalitet, eller upplösning. Beroende på vilken upplösning man har, desto mer plast går det åt självklart. Ja, och den här är gängad, så att den här skrivs tillbaka. Det här är ett städ. Ett litet städ. Det här trycker inte jättemycket. Det trycker inte jättehårt. Om jag skruvar fast mitt finger här i så om jag fortsätter skruva så kommer... Ja, det är klart. Den sitter, självklart. Men om jag fortsätter skruva så släpper den. Den skruvar inte så hårt. Men det är bra att ha till typ elektronik och sånt som är kanske är lite mer ömtåligt. Den här skruvar jag ut i så här, ganska hög kvalitet så att den är tung och den är väldigt hård. Så, ett år. Ja, ni har sett att jag skruvat ut mer prylar. Lite titt som tätt. Och en sån här kub kan ni skriva i kommentarerna om ni vill få skicka till er eller så. Eller om det är någonting annat. Kanske en Fortnite-nyckelring kanske. I självlysande färg. Färg i självlysande. Ett stämjärn, trä. Nu ska jag försöka få bort den här säckaren. Det är fan inte det lättaste. Man får inte försöka det. Så. Kolla. Sätter jag tillbaka den i min verktygs prylar. Där typ. Då så är det här. Kolla här så. Det är inte överexponerat men det är skitsamma. Det här är en liten kant som jag skriver ut med. Sen skriver ut ett lager först som är typ, vi kan kolla det. En kvar. Det här är en kaliper kallas det, tror jag. Nej, det är en kaliper, men skitsamma. Den mäter tjockleken och bredd och avstånd och så. Den här är hur tjock? 0,32 mm. Alltså det är, du har en millimeter och så tar du, så den är väldigt tunn den här. Men den här skriver jag då ut först som ett lager som ska fästa på printbädden först och främst. För den fäster då på printbädden. Och sen så kan man plocka bort den så här runt om kanterna. Det är lite tidsödande men det kan man göra lätt med kniv eller vad man vill. Så ser det lite konstigt här emellan eftersom den bara gör det. Insidan på den här ser ut så här. Och det är oktagoner inuti den här och det är olika storlekar beroende på vilken typ av programvara man använder. Om man nu vill använda som programvara eller inte, det är upp till dig. Man kan skriva det i linjer eller trekanter också. Jag väljer oftast oktagoner för jag gillar den strukturen och det är oftast strukturellt hårt. Och det tål man ganska högt tryck ovanifrån. Det finns programmet som följer med till den här. Det är ett väldigt enkelt program att använda. Du kan inte skapa i dig själv, kan du inte göra. Det finns ritningar på internet, på Thingiverse, där jag laddar ner alla mina ritningar. För jag vill inte sitta och rita själv. För jag har inte haft behovet av att rita egna saker själv. Men du kanske har det, om du är sugen på det. Men ofta så finns det någon som har gjort en sån innan dig. Och ofta så finns det på Thingiverse, eller så finns det på allehanda 3D-skrivarforum, eller så finns det folk som gör ritningar åt det om man vill. Jag försökte lära mig Fusion 360. Det gick så där för det är ett skitstort program. Det är ungefär som Premiere gånger 2. Och det är ett jävla helvete att lära sig. Så jag skiter det. Ta-da! It's done. Nu är färdig. Har jag haft nytta av den här 3D-skrivaren under mitt år? Ja, det har jag. Jag har skrivit ut delar till en rör på väggen. Ett fäste till min vakuum vitplatta som sitter på väggen. Min ringblixt sitter på väggen. Och det är också tack vare min 3D-skrivare.
Jag har skrivit ut annat också. Jag har skrivit ut de andra festerna som gjorde att mina små softboxar kunde sitta på väggen innan. Innan jag satte softboxen då på lampan här till exempel, som är i min förra video. Så det till exempel. Den här går inte att köpa på Clas Ohlson längre. Den har utgått, tyvärr. Men det finns att få tag på andra platser till exempel. Det är bara att söka på Flashforge Finder till exempel. Och så går den då att få tag på andra platser. What the heck? Nej, jag är dum. Alltså det går att få tag på andra platser om man vill. ProShop tror jag hade dem fortfarande för typ 4000 kronor. Kolla där! Tada! Och så kan man trycka ner sladden. Här om man vill. Det finns en liten skåra där för den. Jag vet inte vad bästa passformen, men det gör sitt jobb. Så. Och sätter man telefonen där. Så kommer den ladda. Sen kommer jag stå på mitt skrivbord. Så jag kan ladda telefonen medan jag sitter och klipper film och streamar och gör alla andra saker. Hur som helst. Är jag nöjd med den här? Jag är så fasansfullt nöjd med den här. Alltså, den har gjort allt det jag ville plus lite till. Det första jag skrev ut var det här fästet här bakom. Som gör att man kan ta en rulle på 1 kilo istället för på 600 gram. Som är en intern rulle som sitter inuti. Varför gjorde det så vet jag inte. Men det vill säkert kunna sälja sin egen plast. Jag köper min plast från plastverkstan.se. För att de har bra leveranstider. De har typ alla färger, alla typer av plaster. Och du kan tänka dig. Den här skriver säkert ut i annan plast. Jag skriver oftast ut i PLA. Den här skriver ut i ABS också om man vill. Så. Jag tyckte att den här var smidig för den här kom färdig. Den har en touchdisplay med internt minne och du kan börja printa direkt när du får den. Och jag tycker att det var värt de extra pengarna just då. I dagens läge skulle jag säkert tänka mig att köpa en annan 3D-skrivare för att testa. För jag vet hur man sätter ihop den. Och jag vet hur man läser en beskrivning, även en kinesisk. Det är som en svår IKEA-beskrivning. Men är det värt att ha en 3D-skrivare hemma? Både ja och nej. För mig har det varit värt det. För jag har kunnat göra massor med grejer som jag inte hade kunnat göra annars. Jag har skrivit ut extra delar, tillbehör. Jag har skrivit ut väggfästen hit och dit. Jag har skrivit ut grejer till kameran. Jag har skrivit ut såna här grejer. Jag har skrivit ut leksaker. Jag har skrivit ut saker som har gått sönder. Och för mig har det varit värt det. Jag vet inte om det är värt det för dig till exempel. Som är sugen på en 3D-skrivare. Men jag tycker att den här har varit värd sitt pris på 5000 kronor när jag köpte den. Det är som sagt, den finns för 4000 just nu på ProShop. Så det är inte på det. Och det finns en nyare modell med 2 skrivarhuvuden som kan skriva ut i 2 olika färger samtidigt till exempel. Ja, det var väl egentligen det. Tror jag. Alltså, har ni några frågor angående en 3D-skrivare så kan inte, jag kan bara rekommendera den här. För att den har gjort mitt liv enklare. Den är jättebra för det man får. Så har ni några frågor angående 3D-skrivare, skriv en kommentar. Tycker du att sådana här videos är roliga, skicka en tumme upp. Tycker du att de här är tråkiga, skicka en tumme ner. För att jag tror jag har hittat min nisch nu detta år. Att det blir reviews och det blir teknik och det blir gaming på min kanal. Jag tror det i alla fall. Det är kul just nu. Så vi får se. Men skål för kaffe. Tycker du att den här videon var intressant, lämna en tumme upp. Jag tycker att den här var tråkig, lämna en tumme ner. Är du ny på kanalen, tryck på prenumerera, på like and subscribe om du tycker, ja, typ så. Ja, så syns vi i nästa video. Skicka en kommentar. Som sagt. Ja, det blir nog bra.